Hej och välkomna till en ny video på kanalen. Idag så är det dags för ännu en månadshandling. Och förra månaden gick väldigt bra för oss. Vi har använt upp allt i princip. Vi har lite kvar så vi kommer fortsätta äta av denna månaden. Jag ska visa er kylskåpet och frysen. Så här ser det ut. Vi har typ ätit upp allt. Samma sak i frysen. Vi har kvar lite färs, jag har lite falafel kvar, så jag bara kött kvar och lite kebab. Sen annars så har vi typ ätit allt. Så nu ska vi bege oss mot Maxi och handla. Vi är hemma på Maxi och jag ska visa er allt vi köpte. Det blir ganska dyrt den här månaden, det blir 1 och 8 tror jag för allt detta, men vi hade ganska mycket som liksom så här tagit slut samtidigt som vi behövde fylla på. Bara mannen. Det var bara nu har vi inga pengar. Nej, har alla pengar så börjar vi med frysvarorna. Hur var det uppe? Vi har vegofärs, vi tog denna istället denna gången. Istället för korn. Bitar, allt är bra att ha till olika grytor. Och whoop. Vegobullar. Formbar färs för vi ska göra biffar. Sen såna här grillade filéer. Vi har förpackningar med broccoli för att vi ska göra broccolipaj. Sen har vi en wokmix. Vi köpte pommes. 2 kilo. Allt är bra att ha. Käften. Tyst. Köttbullar. Och fiskpinnar till Sebbe. Vi köpte 2 sådana här pizzor. Men de ska vi äta nu. Till lunch. Vi köpte blandfärs. Vi ska ju göra biffar. Så Sebbe får av kött och jag av vego kött. Vi köpte pulvermos. För att det är mycket god än vanlig mos. Sen vetemjöl. Typ all vetemjöl var slut. Förutom en så här påse på typ 35 kilo. Så det fick bli den här. Mjölkfritt margarin. Fast och flytande. Vi hittade äntligen gäst. Alltså det har varit slut på Ica hur länge som helst. Olika va? Ja. Vi, alltså, alla affärer vi har varit på ja. Men denna gången lyckades vi få tag på gäst. Serranoskinka så Sebbe ska ha på sin pizza. Smör. 4 stycken förpackningar. Med mozzarella till när vi ska ha pizza. Lite salladsost. Sen tomater, 2 gurkor. Jag ska faktiskt prova att göra så här inlagd gurka. Så det är därför vi har extra många. Broccola, sallad, en singo. Sen köpte vi en sån här jättestor förpackning med lingonsylt. Jättefranska, sån här har vi alltid i frysen. Bara tar upp och rostar liksom. Vi köpte 2 förpackningar med sån här pasta. Sen så har vi en i mat. En förpackning med O'boy. 2 stycken kaviar, etika. Sen rödvinsvinäger. Lite pesto. Tång kaviar. 2 förpackningar med skivade champinjoner. Honung. Vi har en majonnäs. Bostongurka. 2 kryddor köpte vi. Vitpeppar och salladskrydda. Kronärtsbottnar. Var det sugen? Okay. Nej, det var det inte riktigt. Men det funkar nog ändå. Vad ska du ha det i? På pizzan. Ja. En chèvre till pizzan. 2 stycken passerade tomater. En olivolja. Vi köpte lite sås. Om man säger så. 2 förpackningar med kantarellsås. Sen köpte vi 2 förpackningar med gräddsås. Och sen råkade vi köpa 2 förpackningar med kryddig banan. Men det skulle vara vanlig banan egentligen, men den är, ja, men den är säkert god också. Ja, vi är väldigt lite av oss, vi får inte av varandra krydda saker. Nej. Ströbröd. En crème fraîche. Tofu. 2 förpackningar tror jag köpte. Tops. Leverpastej. Sebboy. Gul lök har vi. Har vi en till. Oj, en salladsblandning. Våtservetter. Lite banan.
Vi köpte 2 förpackningar med snabbmakaroner. Och sen så köpte vi 2 förpackningar med sån här pasta. Fusilli. Sen en kaffe. Och jättestor förpackning med svarta oliver. Selma, en prästost. En stor riven ost. Ägg. Sen tror jag faktiskt det var allt från vår handling. Så det var faktiskt allting som vi handlade denna månaden. Den här månaden har vi planerat att vi ska göra pasta, sallad, pizza. Vad har vi med? Snabbmakaroner och köttbullar. Och typ köttbullar med potatismos. Sen typ så här köttbit med sallad. Och något annat tillbehör. Vi kom på ganska många maträtter, men jag kommer inte på dem just nu. Alltså vi har ju jättemycket grejer, så vi kan göra typ allt vi brukar göra. Ja, vi har mycket att välja på helt enkelt. Så köttfärssås ska vi göra. Vi ska göra biffar med potatis. Just det, det var biffar. Det var det vi skulle göra. Ja. Och så skulle jag göra så här inlagd gurka till och så. Så det kommer bli jättegott tror jag. Men det får faktiskt vara allt för denna videon. Glöm inte att prenumerera och lämna en kommentar innan ni lämnar videon. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå!